Hallå allesammans och varmt välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Som ni ser så står jag just nu i min nya lägenhet. Min lägenhet. Alltså jag vet att det har varit väldigt oklart. Ni kanske inte har fattat, okej, var bodde du innan? Jag bodde ju i en tillfällig lägenhet. För att jag inte hade någonstans att ta vägen helt enkelt. Jag var tvungen att flytta ut ur min lägenhet som jag bodde i innan. Och sen så har jag ju letat och letat och letat. Det är ju jättesvårt att hitta lägenhet i Stockholm. Men som jag sa förut när vi vloggade för ett tag sedan, så har jag äntligen fått ett förstahandskontrakt i Stockholm. Alltså, jag har inte riktigt kopplat att jag har fått den här lägenheten. Att den är min liksom. Den är så jävla fin. Så jag tänkte att det blev liksom ingen så här flyttvlogg när jag flyttade ut ur den här andra lägenheten. Men det kändes så jävla onödigt. För att den lägenheten var liksom bara en mellanlandning liksom till den här lägenheten. Jag känner så här att nu börjar vi om. Alltså jag har tappat två naglar i flytten. För att jag är, ja, jag är sämst helt enkelt på att flytta. Jag fick i alla fall jättemycket hjälp av Daniel och Kostik och Timur igår att flytta. Fan ni som är. Timur. Good job everyone. We got it. Jag är så nöjd över min insats som kameraman. Vad drink? Nej men jag har ett stora fönster. Ni kommer se. Alltså wow. Det roliga är att vi vet inte ens, eller det sjuka är att vi vet inte ens om det här ens är lagligt att göra så här. Förmodligen inte, men det är bra content. Jag tycker att vi kör på det här. Det bästa med att jag är här inne, det är inte att jag är här inne, det är att jag kommer kunna hålla koll på allt. Så att allting håller sig på plats. Det här är liksom glas. This is fragile. Kör jävligt försiktigt alltså. Hör ni mig? Daniel? Åh nej. Fy fan vad läskigt. Oh my gosh. All right. Det är varmt här. Åh gud. Min egna lägenhet. Yay. Så nice. Så jävla snällt. Så att nu bor jag i min nya lägenhet. It's amazing. Så jag tänker så här. Jag har 1 miljard saker att packa upp. Och genom den här inredningen med er, jag ska packa upp lite shit. Och så tänker jag bara att vi ska hänga lite granna. Och så ska jag berätta lite hur jag mår för er. För att jag är inte jättemotiverad till att göra YouTube just nu. För att jag är jävligt trött liksom, helt ärligt. Jag är bara trött. Så det är inte så att jag liksom mår dåligt eller någonting. Utan jag är bara väldigt slut i min kropp. För det har varit väldigt mycket de här veckorna. Nu måste vi liksom börja packa upp den här lägenheten. Och sen ska jag ge er en liten rundtur här också. Så tagga till. Nu ska ni få se mitt nya hem helt enkelt. Jag har beställt hem jättemycket inredning. Här är lite grejer. Här är lite grejer. Och här är ännu mer grejer som jag har beställt. Så att jag kommer omöjligt kunna liksom unboxa alltihopa. Men det är väldigt mycket grejer. Och sen så köpte jag faktiskt de där köksstolarna också. Och allting jag har hittat är från members. Alltså jag älskar members. Jag är typ helt besatt utav den sidan. För de har så nice märkesgrejer när det kommer till inredning. Men för rabatterade priser. Alltså kan det bli bättre? För jag vet inte hur inredningsintresserade ni är. Men att flytta hemifrån och flytta in general och köpa grejer, det kostar fruktansvärt mycket. Så members är verkligen ett tips till alla er där ute. Det här har alltid varit någonting jag alltid har velat ha. Jag har alltid velat ha smägg vitvaror. Så att nu tänkte jag visa er i alla fall. Jag har beställt smäggs, brödrost, kaffemaskin. Jag har beställt någonting mer. Jag kommer inte ihåg, det var så länge sedan jag beställde det här. Men jag har varit så jävla taggad på att se de här. Alltså jag har hållit mig för att öppna alla grejer. Tills jag skulle till den här lägenheten. Hur sjukt är inte det? Alltså jag har ju tjuvkikat på vissa saker. Men inte liksom typ de här grejerna. För att det är så här, jag hade ingen aning om vart jag skulle ställa dem liksom. Så de här är jag så jävla pepp på att titta på. Fan vad svårt då. Och jag har ju så här svarta detaljer på köksbänken. Så då tänkte jag att jag skulle fokusera på lite mörkare detaljer. Så de här har jag beställt i helt svart med silverlogga. Alltså, hörni, hur sexigt. Kan man tycka att en vitvara är sexig? Jaha. Men det här var inte lätt. Sämsta unboxingen ever. Så. Min tekokare. Just det, tekokare. Det är viktigt, iranier. Ni vet vad jag menar. We need our tea. Once a day, at least. Nej men alltså, jag är så redo för det här. Okej, gud vad spännande. Men guys.
Alltså det här är vitvarornas sexigaste märke, enligt mig. Alltså det är så jävla Instagram-vänligt det här. Alltså kolla bara. Fattar ni att jag kommer ha en liknande brödrost och en kaffekokare. Jag köpte en mikro också, men den är inte från Smeg. Den kommer från något annat billigt märke. Jag har ju köpt allting nytt, för att jag hade ju ingenting typ när jag flyttade hemifrån. Förutom min säng typ och en byrå. Alltså wow, hörni, nu har jag fan kommit en bit. Jag är ju nästan klar med att tömma alla kökslådor. Jag har den där kvar med lite grejer. Och så har jag den där med så skafferivaror som jag ska packa upp. Men kolla, gumman har satt in nästan alla glas. Min nya whiskykariff. Karaff. Mina temuggar, glas, champagneglas, vinglas. Skålar, småglas, min nya kaffemaskin. Så nu ska jag bara lista ut var jag ska ställa det här. Och lite sån här mixerstav. En visp, en smoothie maker. Lite så här små inredningsgrejer som jag har köpt den här tallriken. Shit, vad fan kallas det för när det är typ ett fat? Ja, ett fat. En liten ljusgrej som man kan ha värmeljus i. Jättefin. En liten sköldpadda som är så prydnad. En kruka i guld. En till sån här skål till det där fatet. Som är, ser ni, det är så här ormskinsimitation. Och så är det i mässing. Oh. Och det här, kolla på de här. Classic collection, alltså det är så fina grejer. Det är liksom som ett så här grytunderlag i guld. Alltså den väger jättemycket. Den här var ganska dyr, kommer jag ihåg. Oh, så fin! Och sen har jag ställt lite annan så här övrig, alltså vasar som jag har beställt från members, en till vas, jättefin. Två såna här mässingsljusstakar som man kan ha vanliga ljus i. Det där är så här scentens, alltså doftljus och diffuser, såna så här pinnar, ni vet som man ställer i rum så att det luktar gott. Jag är helt besatt utav att saker och ting ska lukta gott. Så ett sånt litet kit var välbehövligt. Man kan aldrig få för mycket av det. Jag lägger jättemycket pengar på sånt. En till ljusstake som kommer från Dorre. Nästan alla glas som jag visar och det mesta är från Dorre. Det är ett märke som man kan köpa på members. Och ett woodwick ljus. Oj. Nej. Jag kan förstöra det. Fan. Alltså det här ljuset doftar så himla gott. Gud vad kladdigt det var. Det har stått i solen. Som inte vet vad woodwick är för ljus, det låter på ett så speciellt sätt när man tänder dem. Det knastrar som en brasa. Så jävla coolt. Så det är så här mysfaktor 100%. Och så ska vi visa er vad jag har gjort i sovrummet. Här har jag smält upp min gamla sovrumslampa. Jag satte upp mina gardiner igår natt när jag kom hem för det var så ljust. Jag håller på att tvätta mina lakan, så det ska jag ta ut. Och där har jag ställt ett bord som också är från members. Och min gamla sovrumslampa. Så nu ska jag bädda min säng, hade jag tänkt. Gud, just jag har inte gett er en tour än. Men nu fick ni i alla fall se mitt sovrum. Så jag kanske kan ge er en liten tour här i min nya lägenhet. Här är hallen. Det är inte så mycket kul som händer här. Det där är skräp som jag ska slänga. Alla mina skor som jag inte har packat upp. Här kan man hänga kläder. Här är ett litet skåp med el och sånt shit. Ja. Men så här ser det ut i hallen. Här är lite garderober. Här ligger min toalett. Det är lite stökigt här som att jag håller på och tvättar. Jag har badkar, jag har tvättmaskin, jag har torktumlare. Här är handfat, toalett. Så ser det ut här. Jättetrevligt.
ändå mysigt med ett badkar, det har jag typ saknat. Men här ska jag ändra lite grejer. Det här, allt det här är så här mina gamla handdukar och sånt. Jag funderar på att köpa svart badrumsmatta, för jag har köpt svarta handdukar. Och svart är nice, för jag använder ju så mycket smink. Ja, och här kommer man in i köket och vardagsrummet. Och det är väl typ min favoritdel utav hela lägenheten, det här rummet. Jag har alltid velat ha liksom öppen planlösning mellan kök och vardagsrum. Jag tycker det är så himla nice. Så att här är tanken att jag ska köpa ett köksbord till mina nya fantastiska köksstolar. Som också är från Members. Här hade jag tänkt köpa ett runt köksbord. Och här hade jag tänkt hänga upp min gamla tavelvägg som jag har. Som är med så här blå partier. Så tänkte jag ha en drinkvagn och lite sånt. Det ska verkligen vara så här. Det ska vara ett hem som man vill komma och äta middag i. Om ni förstår vad jag menar. Här kommer jag mycket förfester, fördrinkar, middagar. Tanken är att jag ska ta bort den här. Där kommer jag nog behålla de här skyddgrejerna. Men där kommer jag nog ta bort det. För att jag vill ha havsutsikten. Men jag gillar inte att det är så himla mycket insyn. Så jag ska definitivt åka till Ikea väldigt snart. Eller någon annan butik och köpa snygga gardiner. Ja, ni ser ju, det är kaos här. Jag har väldigt mycket kvar. Så jag tror faktiskt att det här får duga för dagen. För jag är så jävla slut. Och jag vill typ ta en dusch, bädda min säng. Sen vill jag typ lägga mig och titta på någon bra serie. Jag har inte tittat på de nya avsnitten av X and the City. Så jag kanske ska titta på dem. För att man är ju ändå med där. Så att det är det som står på agendan nu. Så jag tycker att vi fortsätter imorgon. Och så ses vi helt enkelt då. Godnatt på er. God morgon på er allesammans. Alltså jag är på så mycket bättre humör idag. Alltså det är så jävla sjukt. Ibland behöver man fan bara sova. Jag ska hoppa in i duschen för det känns skitäckligt. Jag är så här, jag svettas hela tiden. Det känns som att jag håller på att komma i klimakteriet. Det håller jag inte på att göra. Jag har i alla fall invigt min egna, vad säger jag, min nya kaffemaskin. Kolla. Alltså det har blivit så fint här. Det här ska inte stå framme, det ska vara borta. Men kolla, min lilla smägg kaffemaskin bjöd på morgonens kaffe idag. Och där är min tekokare. Här är min brödrost. Jag har dock ingen jävla mat hemma, så jag måste handla idag. Jag tror att jag visade er det här igår, men jag kommer fan inte ihåg. För jag var så jävla trött. Står jag faktiskt och håller på och letar efter en soffa. Eller jag har hittat en soffa som jag vill ha. Den här soffan vill jag ha. Den kommer inte riktigt se ut så där. För den kommer vara mindre. För jag vill bara ha en tresitsig. Eller vad man kallar det för. Tvåsitsig, tresitsig. Ni ser ju. En divan och tvåsitsig. För att jag har ju ett väldigt litet vardagsrum. Det här är en bedsoffs... bedsoffssoffa. En variant. Det är en bedsoffsvariant. och jag vill ha den i mörkgrå. För jag vill ändå bryta av. För jag tänker att köksbordet ska vara något runt svart variant. Och så hade jag tänkt hänga upp en... Eller ställa en hylla som jag har hittat på Ikea så här med glasskivor som också är svart. Och över det så kommer min tavelvägg vara. Så att jag vill ju gärna fokusera på mörka detaljer bara för att det är mörkt här. Fattar ni vad jag menar? Alltså är det någonting jag är dålig på så är det fan inredning. Alltså det är inte, jag tycker inredning är skitkul. Jag älskar att spendera pengar på sånt. Men jag kan ingenting om det. Jag skulle typ behöva ringa en inredare och be om hjälp. Men i alla fall, så det som står på agendan idag är att jag måste beställa en soffa. För att jag klarar inte av att bara ha en säng att hänga i. Jag måste ha en soffa. Det måste finnas någonstans där man kan hänga. Så att jag behöver åka till Ikea idag för att köpa en ny lång byrå som man kan ha här. Som tv-bänk slash klädesförvaring. Och så kommer jag behöva köpa det där skåpet jag hittat som jag vill ha där. Kul! Så idag ska vi till Ikea. Wow, wow. Ikea, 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 Ikea. Sådär ja hörni, nu är vi utanför Ikea. Alltså jag är så taggad. Ni vet hur det brukar bli när jag är här. Jag är alltid lika taggad när jag är utanför. Jag kommer förmodligen vara skitgrinig och arg när vi är på väg ut härifrån. Men jag har skrivit upp vad jag vill handla. Så att förmodligen kommer det här gå fort. Jag har världens bästa bärhjälp med mig. Hej! Du måste git, mannen! Ja, ni som vet, ni vet. I alla fall, så jag har alltså 4 killar som kommer hjälpa mig att bära. Förstår ni, vem fan är som är? Kommer till Ikea med 4 män. Så nu ska vi in och shoppa, spendera pengar och sen ska vi bygga. Det är så här vi rullar på Ikea. Nu har, faktiskt, tror du ej, alltså vi har gjort det här jättesnabbt och smidigt. Vi har inte alls plockat på oss onödiga saker. Vi har tagit gardiner och diskställ och en sån här diskborsteställ. Jag letar fortfarande efter en bajsborste, en sån här toalettborste. Bajsborste. Och nu ska vi hitta min byrå och sånt. Just det, vi måste kolla på bilden. Vart vi ska, vilken hylla. Vi ska till Malmö ligger... Fuck. Tur att jag tog en bra bild. Hylla 45. Ja, det är längre så här.
Hylla 45! Hylla 45! Här är hylla 45. Hylla 45, vi ska till fuck. Fuck! Ah, gud! Vet du hur rädd jag blev? Är det rätt färg? Ja. Yeah! Är det de man behöver? Så, nu är vi tillbaka i lägenheten äntligen. Här står allting nu. Grabbarna kommer tillbaka senare och ska hjälpa mig att montera upp allting. För jag tror inte ens att det är någon idé för mig att börja. För att IKEA-möbler är lika med I wanna take my life. Så att jag kommer vänta tills de kommer tillbaka. Men jag ska försöka rodda lite här hemma med dansen då. Så att lite mer shit blir gjort. Hörrni, jag behövde ju verkligen införskaffa mig gardiner. Och det köpte jag 3. Alltså man var så jävla. Det var så 5,99 styck. Jävlar. Det är så här sammetsgardiner i mörkgrått. Jag ville ha mörkblåa, men jag ska köpa mörkrosa för jag bestämt mig för. Det blir en mörkgråa. Och då känner jag så här, jag vill ju egentligen bara fokusera på blå detaljer i inredning och på mina köksstolar. Så jag tror att det kan bli snyggt med sammets mörkgråa gardiner här. För det är väldigt ljust här och man ser alltså rätt in från grannarna till mig. Och jag är så här, jag kan gilla att typ gå runt naken ibland. Så att jag vill liksom att det ska vara lite avskärmat. Det är jättetrevligt att det är så här ljust. Men man vill ändå kunna ha lite privatliv. Så nu ska vi sätta upp gardiner. Och jag hoppas verkligen att de här gardinerna blir fina nu. För annars kommer jag bli så besviken. I värsta fall får jag bara köpa nya eller liksom gå och lämna tillbaka dem och köpa nya. Men jag vill verkligen att de här gardinerna ska sitta bra. Gummor och gubbar, jag tror fan inte jag kommer få någon hjälp med att montera idag för att klockan är jättemycket, klockan är typ 10 snart och jag är fan seg. Jag behöver typ sova om 2 timmar för att imorgon bitti klockan 10 så kommer Dplay hit och ska synka mig. Så att jag måste sova snart, men jag avrundar dagen här i alla fall. Puss babes! Alltså hörni, jag vet typ inte ens vad det är för dag längre, men jag har hunnit montera upp en IKEA-möbel, men en står kvar i hallen. Och jag, alltså jag måste verkligen få hjälp med den, för att den, ja, den är tydligen huvudvärk. Det är såna här malmbyråer och alla säger liksom att det är såna byråer som får folk att göra slut. Så att jag känner mig inte så manad till att montera den själv, så mina kompisar kommer tillbaka ikväll och ska hjälpa mig. Byrån måste upp för jag behöver få upp mina kläder. Så här är det fortfarande kaos. Men jag ska städa nu och så ska jag försöka gå igenom lite saker och typ vika lite kläder och sånt. Sen ska jag gå ner till grovsoprummet och slänga det här. Men hörni, titta. Alltså, nu har jag ställt upp tvn där igår. Fan, jag måste nästan flytta på. Nej, skitsamma, ni kommer fatta vad jag menar. Tvn ska inte stå där, den ska ju stå där sen när min Malmbyrå är färdig monterad. Men kolla hörni, nu ska ju lampan och sånt upp. Det börjar sakta men säkert blir en liten hörna här. Här har vi fått upp den här skåpet som jag köpt på IKEA som heter Vittsjö. Vittsjö. Jag måste skruva några extra gånger här bara. Och här har jag till och med hunnit lägga upp lite saker från members. Typ min lilla sköldpadda, min vas. Jag har bara ställt det där nu för att det ska se trevligt ut. Vinställ, ljusstake, en ny lampa som också är från members. Som kommer från ett märke som heter PR Home. Skitfin, det är så här typ mässing och ja, de var skitsnygg. Köpte den här lampan igår på ICA. Och här är då tanken, nu har vi hängt upp min lampa, kolla vad fin den var. Jag tycker dock inte att den ser så blå ut, det stod att det skulle vara blått glas. Men jag tycker det här ser grått ut, rätta mig om jag har fel. Men det kanske lyser i lite blått sen om man kan tända den. För att
Jag har inte köpt en sån där grej. Så sen ska vi hissa upp den hela vägen. Den ska inte vara så här långt ner. Men här ska jag ha ett runt matbord med mina blå stolar. Förstår ni hur mysigt det kommer vara i den här hörnan? Alltså, åh, det är verkligen... Det har typ börjat... Jag ser i mitt huvud hur det kommer bli. Men det här är så tråkigt. Kolla vad som hände igår. När vi monterade upp den här. En jävla lampjävel var trasig. Så jag måste gå och fixa en ny sån här. Men... Man kan klistra fast delarna, men jag ska kolla om det går att köpa sådana här glaskupor separat. För då kommer jag försöka göra det, för det där är bara ett jävla störningsmoment, hörni. När man har sett fram emot en lampa hur länge som helst och så händer det här liksom. Alltså sen jag flyttade in så har jag sagt att jag känner att det är asbra energi i det här hemmet. Tills fucking nu, jag satt och åt mat och jag bara såg hur den här snurrade. Så stannade vi till den för att den inte skulle ramla. Och sen från ingenstans så fucking ramlar den ner och det här händer. Ja, det är inte trevligt. Så det måste vi fixa. Men alltså fattar ni viben det kommer vara här nu i den här hörnan? Jag ville verkligen bara tacka er för att ni har tittat på den här flyttvloggen och hängt med på alla flyttdagar. Jag hoppas att ni tyckte det var jättekul. Jag vill också bara säga till er att jag vet om att jag har varit väldigt oaktiv på senaste och det är för att jag inte har varit så jättemotiverad till att spela in videos, om man ska säga så, helt enkelt. Det finns inte så mycket andra anledningar till varför jag inte har orkat uppdatera min YouTube-kanal. Det är för att jag inte har känt för det, och det, jag vill ändå säga det till er också att om jag inte är superaktiv nu under flytten, när jag liksom försöker råda upp allting, så är det också för att jag känner verkligen att jag behöver fokusera på att bygga upp en bra vardag igen. Alltså jag måste få tillbaka mina gamla rutiner. Jag måste verkligen, du vet, så här, ett hem är så mycket viktigare än vad man tror, har jag verkligen märkt av nu när jag har fått bo i flyttkartonger i typ, det känns som att jag har gjort det i flera månader nu liksom. Och det har rubbat upp min vardag och min liksom fokus och gud vet vad, otroligt mycket. Så att jag ser jättemycket fram emot att bara liksom bygga upp den här lägenheten, må bra här. Jag trivs jättebra här redan, det är så sjuk känsla. Jag kan typ inte fatta att det här är min egna lägenhet, alltså jag är så jävla glad. Alltså det är helt sjukt. Jag är verkligen så tacksam, alltså wow, vad coolt. Det är så nice bara, så att det jag liksom bara vill att ni ska förstå här i alla fall att jag älskar ju att göra YouTube, men ibland så måste man fokusera på livet också. Det är jävligt viktigt, för att om jag inte mår bra så kommer inte mina videos bli bra ändå. Så att nu menar inte jag att jag mår dåligt, men ni fattar vad jag menar. Jag känner att jag bara måste komma tillbaka lite. Jag måste så här, jag tror att jag behöver lite semester kanske. Jag behöver chilla lite liksom. Jag behöver fokusera på liksom allt som inte har med kanske så mycket jobb att göra. Men jag kommer, så fort jag får feeling för att spela in video, så kommer jag såklart göra det liksom. Det är absolut inte så att jag kommer gå och ta en paus. Jag vill bara att ni ska veta det, så att ni liksom inte förväntar er att det kommer smattra ut 1 miljard videos framöver, för att det kommer det liksom inte göra. Så att det var mest det. Och ja, tusen tack för att du tittade på hela den här jätte långa flyttvloggen. Ta hand om er, vi ses i nästa video. När det blir, det får vi se. Älskar er, puss och kram. Så har man trosor på sig. Nice.